Vad är det här? Den var i 90:e och det här är den 91:a. Ja, det är rätt. Det spelar en kort hörna igen här. Det är helt rätt. Och nu har vi faktiskt rätt mycket folk. Vi behöver inte åka på en kontring. Nej, vi vill inte ha. Vi har fyra man mot två. Välkommen hit till förorten. Det söder och söder, systrar och bröder blir en. Ett paradis vid Mälaren. Vi har egna lager och ett landslag i division 5. Skrålar Aspens publiken.